Om det här ska bli noll Vad är då x? Och Det här är ju då om jag skriver om det här andra talet här Vi får 4 upphöjt till x minus 1 delat med 4 upphöjt till x sådär. Och det här är lika med noll Då är det ju frågan Vad är x? Och enda möjligheten för att det här ska bli lika med 0 det är ju om 4 upphöjt till x är lika med 1 genom 4 upphöjt till x eller om man vill se det att den här termen är den samma som den här termen och då måste x vara 0 för 4 upphöjt till 0 det är 1 och 1 genom 4 upphöjt till 0 det är också 1 så då får jag 1 minus 1 och det är 0 så enda möjligheten är då D. X måste vara 0.